Då befinner vi oss i Tullinge hos BMU och ska strax gå in i deras studio. Det är söndag den 15 maj år 2005. Klockan är väl strax 13? Nej, 15. Ja, där ser vi Krille. Här är infarten eller utfarten till studio. Utfarten. Vi går in här. Professor Baltasars uppfinnarverkstad, eller? Och det som man hör surrar, det är 91,6-sändaren som står där uppe på racket. Hade du det där uppe förut eller har du? Ja, den har stått där. Okay. Och sen har vi det andra racket. Jag skulle byta med Krille. Det är upptaget nu, ja. Upptaget nu. Precis. Tjusigt rack. Vi ska ta lite närmare tid på processorracket med kassettspelaren här, ref-bandningen. Jag bara skojar. Det är ref-bandning där, ja. Ombyggd till Orban Optimum till för det. Wow! Häftigt! Och vad är det för kul grej som blinkar med massa metare här nere då? Det är Jockes... Och den, ja. Sen har vi Behringers... Det är den som gör röjjobbet här, alltså. Mm. Stora röjjobbet. Och sen har vi stora mixerbordet här. Vad är det här för mixerbord? Det är Tascam. Det är Tascam. Mm. 520. Till en, när flyttade ni in här då? 2000-2001 flyttade vi. Okej. Okay. Det är snart några år. Vad är det för saker du har här uppe då? Uppe vi tar för att kyla, för vi bränner på så mycket effekt som BTS då, så vi måste kyla slutsteget, va? Ja. Det är gamla likrumskylare. Ja. För kylning av lik. Ja. Från Söderby sjukhus. Låter nice. Det är nice. Så känner du dig trött så du bara lägger sig ner på golvet och nedkyl. Mm. Ja. Då ska vi säga att det här var inspelat i BMUs studio i Tullinge. Vad heter det? Tullinge... Tullinge, va? Jo, men det här hela fastigheten, det är väl Tullinge... Hantverksby. Hantverksbyn, ja. Ja, just det. Där hantverkar vi hej vill. Ja, just det. Och då ska vi säga, dagens datum är 15 maj 2005. Tack för det. Tack för det.